nästan vertikalt upp. Ja, det kommer upp på första steget. Och som ni ser så är det nätt och jämnt cykeln får plats. De måste ställa sig lite, lite på sidan. Det är så att bakhjulet hänger utanför. Oj, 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 vad nära det var. Han är uppe på nästa. Det är spännande där. Nu ska han upp på toppen där. Ja, där är han uppe. En applåd för att han har tagits upp. Ja, nu lika rafflande utför. Ska han rulla eller ska han hoppa? Det har varit föremål för mycket diskussioner. Oj, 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 oj. Aj, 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 aj. Ska vi se hur det gick?